Bilal, 90 minuter, hur kändes det? Kändes bra faktiskt. Tycker vi gör en bra laginsats. Tycker vi gör det vi ska göra. Kändes bra faktiskt. Och för egen del? Kändes bra, det gick framåt. Först spelade jag offensiv position, sen kom jag ner och spelade sittande. Så det kändes bra faktiskt. Hur stora är skillnaderna när man kommer från juniorfotboll och sen upp med A-lagsfotboll? Det är stor skillnad. Man måste tänka snabbare och tempot går mycket snabbare. Så man måste tänka mycket mer. Hur ser dina målsättningar ut här med säsongen som kommer? Fortsätta spela med A-laget, fortsätta göra det bra. Sen får vi se vad det blir av det.